Välkommen att fira högmässa idag på den 20:e söndagen efter trefaldighet. Temat är att leva tillsammans. Välkommen till er som är här och till er som följer oss via radio och digitala sändning. Idag så följer vi första årgångens textläsningar och de finns på sidan 1543 i psalmboken. Kollekten idag är en stiftskollekt som går till Geijerskolan. Geijerskolan i Ransäter är en viktig utbildningsresurs för församlingarna i stiftet. På skolan finns kyrkomusikutbildning och pastoralteologisk utbildning för kyrkomusiker. Dessutom så anordnas kördagar, orgelspelarkurser och fortbildning för kyrkomusiker och andra församlingsanställda. Skolan är också en viktig rekryteringsbas för kyrkomusiker. Vi behöver ett starkt stöd från församlingarna i dagens kollekt. De kyrkliga yrkesutbildningarna innebär stora kostnader för skolan. Att utbilda en kantor kostar betydligt mer än vad skolan får i statsbidrag för en elev. Vi vädjar därför till stiftets församlingar om en generös gåva. För Geijerskolan, Jonas Herlin, rektor, Åke Skommar, utbildningsledare för kyrkomusikerutbildningen. Kollekten kan swishas eller läggas i en korg vid utgången efter mässans slut. För att fira gudstjänst på ett coronasäkert sätt så får vi tänka på att hålla fysiskt avstånd mellan varandra då vi går fram till nattvard och då vi lämnar kyrkan. Därför vill vi också uppmana er att lämna kvar psalmbok och gudstjänstordning i bänken när ni går. I mässan firar vi nattvard och vi tillämpar intinktion, det vill säga vi doppar brödet i vinet. Våra oblater är glutenfria och vinet är alkoholfritt. Vi vill också påminna om att det efter gudstjänsten är val till nytt församlingsråd i församlingshuset. Och nästa söndag firar vi gudstjänst på FN-dagen och då får vi lyssna till barnkörerna samt en sånggrupp som heter Ester. Vi ber. Gud, vi samlas i ditt namn och ber om ditt stöd. Visa oss vägar som leder till liv. I Jesu namn. Amen. Låt oss nu lyssna till klockringningen. Thank you.
I Guds, Faderns och Sonens och den helige Andes namn. I Psaltarpsalmen för dagen står det: sjung till Guds ära, lova hans namn. Vi är samlade till gudstjänst, samlade kring Guds ord och kring nattvardsbordet. Vid nattvardsbordet har vi alla vår egen plats. Och alla har lika stor plats. Det är ett av få tillfällen då vi verkligen får uppleva en gemenskap på samma villkor. I Psaltarpsalmen står det också att Gud samlar ensamma i sitt hem. Vi hör ihop. Vi ska leva vårt liv tillsammans. Och där har vi var och en ett eget ansvar och en egen plats. För de tillfällen då vi inte gjort det vi bör i relation till andra får vi idag be och bekänna för att sedan möta varandra på riktigt och möta Gud på riktigt. Vi ber om förlåtelse. Jesus Kristus, jag kommer till dig i längtan efter upprättelse. Jag har brustit i kärlek till dig, till skapelsen, till mina medmänniskor och mig själv. Förlåt mig. Möt mig enligt ditt löfte att ta emot alla som söker dig. Till dig som ber om förlåtelse säger jag på Jesu Kristi uppdrag: dina synder är dig förlåtna. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Tack Gud för att du möter oss med förlåtelse och ger oss kraft att leva. I Jesu namn. Amen. Helige Herre Gud, helige starke Gud, förbarma dig över oss. Förbarma dig över oss. Vi ber. Barmhärtige Gud, du som dukar ditt bord för oss, sänd din ande i våra hjärtan
så att vi delar vårt bröd med vår nästa. Genom din son, Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Ska vi lyssna till dagens textläsningar? Dagens gammaltestamentliga läsning, den har vi ur Ruts bok. Och den handlar om hur kung Davids fars farmor kommer till det heliga landet. Hon kommer ifrån landet Moab. Hon är sonhustru till den israeliska kvinnan Naomi. Och det har nog en besvärlig tid bakom sig. Naomis båda söner har avlidit. Och nu har hon rest tillbaka till det heliga landet och sonhustrun Rut följer med. De är fattiga och Naomi instruerar då Rut att hon ska gå till bonden Boas åker där man håller på med slotter eller med skörd. Hon ska följa efter skördefolket och plocka upp den säd som har fallit på marken. Och nu får vi höra då hur detta utvecklar sig. Vi läser ur Ruts bok, det andra kapitlet, verserna 8-12. Boas sa det till Rut: "Hör på min dotter. Gå inte bort och plocka ax på någon annans åker, utan stanna kvar och håll dig till kvinnorna här. Du ser vad de skördar. Följ efter dem. Jag har sagt till kararna att inte röra dig, och blir du törstig så gå bara till krukorna och drick av vad de har röst upp." Då föll hon ner med ansiktet mot marken och sade: "Hur kan du vara så god mot mig och bry dig om mig, fast jag är en främling?" Boas svarade: "Jag har hört talas om allt vad du har gjort för din svärmor sedan din make dog, och hur du har lämnat dina föräldrar och ditt hemland och begett sig till ett folk som du inte kände förut. Må Herren löna dig för vad du har gjort. Ja, må Herren, Israels Gud, ge dig allt vad du förtjänar när du nu har kommit för att söka skydd under hans vingar." Så lyder de heliga orden. Gud, vi tackar dig. Staden Joppe är en del av dagens Tel Aviv. Där fick invånarna vara med om ett kraftfullt bevis på Guds stora makt. Så här berättas i Apostlagärningarna, det 9:e kapitlet, verserna 36 till och med 43. I Joppe fanns det bland lärjungarna en kvinna som hette Tabita, på grekiska Dorcas. Hennes liv var fyllt av goda gärningar och frikostighet mot de fattiga. Vid den här tiden blev hon sjuk och dog, och man tvättade henne och bar upp henne på övervåningen. Lydda ligger inte långt från Joppe, och då lärjungarna hörde att Petrus var där skickade de dit två män och bad honom komma över till dem så fort som möjligt. Petrus följde genast med. När han kom fram förde de honom upp på övervåningen där alla änkorna samlades kring honom och gråtande visade honom de skjortor och mantlar som Dorcas hade gjort medan hon ännu var bland dem. Petrus sa åt alla att gå ut och föll sedan på knä och bad. Så vände han sig mot den döda och sa: "Tabita, stig upp." Hon öppnade ögonen
och när hon såg Petrus satte hon sig upp. Han räckte henne handen och hjälpte henne att resa sig. Sedan kallade han in de heliga och änkorna och lät dem se hur hon stod där levande. Händelsen blev känd i hela Joppe och många kom till tro på Herren. Petrus stannade någon tid i Joppe hos Simon, en garvare. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Oss resa oss och öppna våra hjärtan och lyssna till dagens heliga evangelium som idag är hämtat från Markus evangeliets 3:e kapitel verserna 31-35. Nu kom Jesu mor och hans bröder. De stannade utanför och skickade bud efter honom. Det satt mycket folk omkring honom och de sa: din mor och dina bröder är här utanför och söker dig. Jesus svarade dem: vem är min mor och mina bröder? Han såg på dem som satt runt omkring honom och sa: det här är min mor och mina bröder. Den som gör Guds vilja är min bror och syster och mor. Så lyder dagens heliga evangelium. Amen.
Jesu mamma och syskon står utanför huset där Jesus befinner sig. De skickar bud in att Jesus ska komma ut till dem. Det gör Jesus inte. Han sitter kvar, lyfter blicken och ser på de människor han befinner sig mitt ibland. Och säger, den som gör Guds vilja är min bror och syster och mor. Och då blir man ju nyfiken. Vad är det att följa Guds vilja enligt Jesus Kristus från Nazaret? Vad har de människor runt omkring honom gjort som får honom att säga så? Och de har förstås följt honom. De har följt honom på hans väg, i hans tolkning av vad det innebär att göra Guds vilja. Fast vad innebär det då? Vad innebär det att vara en som följer Jesus? Vad innebär det att vara kristen? Vad är det som får vår Herre att vända sig till oss och säga, du är min bror, min syster, min mor? Lärjungarna som Jesus kallar bröder och systrar, de är inte döpta. I alla fall inte i Faderns och Sons och den heliga Andens namn. För Jesus hade ännu inte skickat ut någon för att döpa. Lärjungarna som Jesus kallar bröder och systrar, de går inte i kyrkan på söndagarna. För det finns ju inte någon kyrka än. Och söndagarna har ännu inte blivit Herrens dag. När dessa tidiga lärjungar firade veckohelgdag var det sabbat de firade. Eftersom de då var en del av det judiska folket. Fast kanske kallar Jesus lärjungarna för familj. Kanske säger han att de gör Guds vilja för de ber på rätt kristet sätt. Kanske kan de sitt fader vår. Nej, det kan de inte alls. För han har inte lärt dem fader vår än. De ber säkert, både morgon och kväll. Men inte på ett specifikt kristet sätt. Visst är det intressant. Är Jesus han kallar sina efterföljare, de första kristna, mödrar, bröder och de som gör Guds vilja. Innan de kännetecken som vi ofta tänker på som speciellt kristna, innan de kännetecknen är på plats. Är han kallar lärjungarna för bröder och systrar innan de ber på ett kristet sätt, innan de firar helgdag på ett specifikt kristet sätt, ja, innan de ens är döpta. Att han säger att de redan innan allt detta gör Guds vilja och hör honom till, ja, är hans sanna familj. Vad är det de gör som är så himla rätt då? För att få grepp om det, då måste vi titta närmare på varför Jesus inte går ut till sin riktiga mamma och sina syskon. Parentes, jag tycker det är jättebefriande och uppmuntrande. Är även Jesus som hade självaste jungfru Maria till mamma. Är även han inte hade en sån där rosenröd perfekt relation till sin mamma. Är även för Jesus så var det komplicerat. Man var inte överens om allt. Och ibland fanns det såna konflikter där han fick säga till på skarpen. Det gör ju Jesus så mycket mer mänsklig, för så är det ju ofta för många av oss. Och kärleken är ju det ändå. Det sista Jesus gör, något av det sista i det jordeliv,
mitt i sitt lidande, det är att se till att någon tar hand om hans gamla mamma. Det är skönt att veta att kärleken kan finnas även om det är komplicerade relationer ibland. Parentes, slut. Varför kommer Jesus släktingar för att hämta honom? Jo, det gör de ju förstås för att de har hört att han gör saker man inte brukar göra när man vill följa Guds vilja enligt vanligt judisk skick och bruk. Han fastar inte på vanliga fastedagar. Han låter lärjungarna bryta sabbatsvilan genom att plocka ax. Han bryter själv sabbatsvilan genom att bota en sjuk man med en vissen arm. En förtvinad hand. Han gör sig själv oren genom att äta tillsammans med moraliskt tvivelaktigt folk som tullindrivaren Levi. Han helar sjuka och driver ut demoner. Ja, om du hörde att din son och dotter plötsligt började bryta de traditioner och regler som de uppfostrats att följa sedan barnsben. Och om du då dessutom hörde att de började driva ut demoner från folk. Och då skulle du nog också gå och kolla att allt var okej med ditt barn. Och ha åsikter om att nu fick man kanske komma hem och ta det lite lugnt. Kanske skulle man misstänka att allt inte stod riktigt rätt till. Och det är ju precis vad Jesu mamma och syskon gör. De misstänker att han är från sina sinnen och vill högst sannolikt av kärlek och omsorg ta hand om honom. Varför blir Jesus då så vrång? Varför går han inte bara ut och förklarar för dem att han vet precis vad han håller på med, vad han gör och varför? Och att det han gör helt enligt Guds plan och vilja. Situationen är så här. Att Jesus sitter omgiven av alla möjliga sorters folk. Vanligt, ordentligt folk. Och de som på olika sätt gjort fel i livet. Alla trängs de huller om buller runt Jesus. Även de som genom sitt sätt att leva var så orena att man enligt dåtida sätt att se det inte kunde komma nära dem utan att själv bli oren. Men människorna som är just där runt Jesus, de har accepterat kärnpunkten i Jesu förkunnelse. Som jag går ut på att alla människor är skapade i Guds avbild med samma okränkbara värde inför Gud. Att även den som levt sitt liv på ett sätt som förstör och svinat ner fortfarande är en älskad son eller dotter. Att Gud möter oss som förvillar oss med kärlek och vill oss väl. Varenda människa är en del av Guds älskade mänsklighet. Ingen ska lämnas utanför. Alla Guds goda livsregler om hur man firar veckovila och ber eller faster, de är inte viktigare än att de kan brytas om en medmänniska behöver hjälp. Din medmänniska är alltid viktigare än din religiösa renhet eller utveckling eller självförverkligande. Och alla människor räknas. Alla är lika inför Gud. Det är inte skillnad på slav eller fri, jud eller grek, man eller kvinna. För alla är vi ett i Kristus. Människorna runt Jesus visar den
kärnpunkten i Jesu lära, i handling. Genom att acceptera varandra som likvärdiga medmänniskor. Fast när Maria och bröderna inte ens vill gå in bland alla dessa, kanske orena människor, och visar dem i handling är de inte alls har förstått budskapet om alla människors likhet inför Gud. Och då sätter Jesus ner foten och markerar. Människor som gör Guds vilja, människor som är Jesus sanna familj, är alltså människor som i liv och handling visar att de förstått att alla människor har samma omistliga människovärde. Det är helt centralt i vad det innebär att vara kristen. Om detta skulle förminskas eller tas bort, då är det inte längre kristen tro vi pratar om, oavsett hur mycket vi skulle säga Gud eller Jesus. Kanske någon som sitter och säger, ja men det där, det finns det väl andra som också tror. Det är väl inte unikt kristet? Åh nej, visst inte. Tack och lov. Visdomen att vi alla har skapats i Guds avbild finns både inom judendomen och kanske även inom islam. Och så sent som här i veckan, då hörde jag en statsminister stå och säga att människors lika värde, det är centralt inom arbetarrörelsen. Så visst, det finns andra, många andra som på olika vägar har kommit fram till samma visdom. Det gör väl ingenting. Det är väl bra om man kan komma överens om en sån sak. Det var mycket värre om man inte kunde. Men att andra på andra vägar kommer fram till samma visdom, ska då verkligen inte skymma att insikten om människors lika värde ända från första början är helt central för oss kristna. Här i veckan var jag på prästadiakonmöte och var biskop Saren. Han berättade bland mycket annat om hur man på 50-talet sa när man skulle undervisa barn om vad kristen tro var. På den tiden, då gjordes det bland annat genom att man lyfte fram värden som hjälpsamhet, kamratskap, att man ska tänka på andra än sig själv och att man ska dela med sig av det man har. Alltså värden som har sin rot i insikten att alla människor är medmänniskor med samma värde som dig själv. Om man kollar i dagens böcker, nutiden, samtidens böcker inom ämnet religion, så får våra ungdomar lära sig, ja, det som de får lära sig om kristendom, då är tyngden inte på sånt som vi är gemensamma med andra, men på det som särskiljer oss. Alltså vilka helgdagar vi har och hur vi ber. Och det är inte på centrala värden. Även om dessa på ett mycket mer grundläggande sätt påverkar hur vi lever våra liv. Och är människor bland människor. Varför ska vi låtsas som om att det som särskiljer oss från andra människor är det centrala i vår tro? Kan vi inte istället stolt räta på ryggen och säga att centralt i kristendomen är äkta kamratskap med alla människor? Lyfta fram att vi allihopa är skapade till Guds avbild med samma oförstörbara människovärde som aldrig kan tas ifrån oss. Därför är det givet av Gud. Och nu var det en liten ledsen människa. Och att vi därför strävar efter att leva så att vi tänker på andra än oss själva. Värna den som är svag och dela med oss till den som är fattig. Människa först, sen kristen, säger ju tungviktsteologer som Vingren och Grundtvig.
Och vi som är kristna, vi kan glädja oss över att vi får ta emot underbara gåvor som dopet och nattvarden. Tecken som åter och åter påminner oss om att vi alla människor, vi är alla en del av Guds älskade mänsklighet. Vi är här tillsammans och Gud är mitt ibland oss. Låt oss be. Öppna våra slutna händer så att vi kan ta emot. Öppna våra slutna ögon så att vi kan se. Öppna också våra hjärtan så vi kan ta emot vad Gud vill ge. Livet som Gud anförtror oss nu och varje dag. Amen. Låt oss nu resa på oss. Och tillsammans stämma in i vår kyrkas bekännelse, vår trosbekännelse. Och jag vill låna så jag läser. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den heliga ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror på den heliga ande, en helig allmänlig kyrka, de heliga samfund, syndernas förlåtelse, de dödas uppståndelse och ett evigt liv. Så står det meddelanden i agendan och jag passar på att påminna om att det idag är val, nominering och val till församlingsrådet. Så här i domkyrkan, domkyrkoförsamlingen, så är det i församlingshemmet nu 12.30. Då kan man nominera om man bor i församlingen och så blir det val av de som kommer att representera församlingen under 2022 och 2023. Nu sjunger vi psalmen 58. Thank you.
Låt oss be. Gud, vi är alltid hos dig och du håller oss vid handen. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi ber för vårt gemensamma liv som människor i världen. Om trygghet att kunna leva med varandras olikheter. Om mod att våga stå för det som är vårt eget. Om glädje i att dela med oss till varandra. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi ber för vårt gemensamma liv i vår församling. Om hjälp att se varandra på djupet. Om visdom att ta emot varandras gåvor och förmågor. Om öppenhet att kunna ge av oss själva. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi ber för vårt gemensamma liv med dem som står oss närmast. För dem som vi inom oss nämner vid namn. Om tillit så att vi vågar vara oss själva. Om lyhördhet för varandras behov. Om förlåtelse när livet går fel. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, vi ber för dem som har blivit döpta i vår församling. Hailey, Daniel, Loke, Colin, August, Tage och Vincent. Låt dem växa i tro. Välsigna och bevara dem och deras familjer, nu och alltid. Gud, tack för kärleken och gemenskapen mellan människor. Idag ber vi för Felicia och Erik som ingår äktenskap. Bevara dem i din nåd och kärlek och välsigna deras liv tillsammans. Gud, din nåd bär i liv och död. Vi minns och tackar för dem i vår församling som genom döden har tagits ifrån oss. Gunella Charlotte Alvers, 79 år, 10 månader och 18 dagar. Gördis Cecilia Marianne Bergendahl, 90 år, 5 månader och 28 dagar. Rolf Olof Erling Bergström, 85 år, 1 månad och 25 dagar. Karin Ingegärd Frankler, 94 år, 6 månader och 7 dagar. Jill Merit Elise Fredriksson Märchan, i en ålder av 75 år, 7 månader och 19 dagar. Nils Gustav Hyljenmark, 97 år, 11 månader och 10 dagar. Lisbeth Marianne Nilsson, 77 år, 8 månader och 2 dagar. Kai Folke Nyström, 68 år och 8 månader. Tack för det de fått vara, betyda och ge. Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda.
Gud, tillsammans med de kyrkor vi har gemenskap med genom Borgå-överenskommelsen ber vi idag för Växjö stift och biskop Fredrik Modeus och för Church of England, Oxford Diocese, biskop Stephen Croft, Olivia Graham, Colin Fletcher och Alan Wilson. Och vi ber också för vårt stift, för kyrkor och församlingar i Värmland och Dalsland. Vi ber särskilt idag för församlingsråden, för de som varit med och för de som kommer att väljas in. Och vi ber för vår biskop Sören. Tack Gud för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Tack Gud, alltid nära, alltid pålitlig, alltid i livets mitt. I Jesu namn. Amen. Thank you.
ditt eviga ord som går ut över jorden för att möta människor och gripa in i deras liv. Över hela jorden sker under då människor känner igen din son, vår frälsare. Av honom lär vi ditt namn som är fader och ser i honom din kärlek. Tillsammans med, därför vill vi med dina trogna i alla tider och med hela den himmelska härskaran prisa ditt namn och tillbedjande sjunga. Helig, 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 Herren Guds hela ord. Himlarna och jorden är fulla Gud, du som skapar himmel och jord, du som skapar oss människor till din avbild, du som ger oss uppdraget att förvalta denna värld. Vi tackar dig för att du förnyar oss genom förlåtelsen. Vi tackar dig för Jesus från Nazaret, för att han visar vad det är att leva som din avbild. Vi tackar dig för din andes vind som sveper genom våra liv och som uppfyller världen. Vi ber dig att du med din ande helgar detta bröd och vin så att vi genom dem får del av Kristi kropp och blod. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt det och gav åt lärjungarna och sa: tag och ät. Detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade och gav åt lärjungarna och sa: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi, till dess du kommer åter i härlighet. Gud, du som genom alla tider och i denna stund skapar världen, kom till oss med förlåtelse, liv och ande när vi delar bröd och vin, så att vi kan gå vidare i världen, värna den, älska och skapa. Med Jesus Kristus, med alla som följt och följer honom, ber vi den bön som Jesus själv har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver. Och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket,
Din är makten och äran i evighet. Amen. Brödet som vi bryter ger oss gemenskap med Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp. Ty alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid var med er. Då är allt förberett. Jag påminner om att vi nu doppar brödet. Och att man kan få en välsignelse istället om man vill det. Kom, för allt är tillrätt.
Vi har nu tagit emot vår Herre Jesus Kristus. Han bevarar oss till evigt liv. Amen. Låt oss tacka och be. Gud, tack för dina gåvor, din kärlek, din förlåtelse, din närhet. Tack för att vi får gå från denna nattvard med din son i våra hjärtan. Hjälp oss att bära hans kärlek vidare. Din är makten och äran i evighet. Amen. Låt oss tacka och lova Herren. Ta emot Guds välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vare er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Låt oss gå i frid i vår Herres Jesu Kristi namn. Thank you.